Som Gustaf sa, nu har det varit väldigt mycket modeller och listor på hur, vi, hur man kan göra det här. Men hur går det till i det verkliga livet? Och För att berätta det här så brukar vi använda oss av liksom verkliga berättelser för att liksom förstå lite bättre hur det verkligen går till. Och Jag tänkte börja med att beskriva två case för er. Och Först kan man ju fråga sig, så här: vad är det som är så speciellt med det här med design thinking och användardriven innovation. Och En av de absolut största grundstenarna i det här det är att i användardriven innovation så utgår du från ett verkligt behov hos en användare. På de här traditionella sätten att gå tillväga när man jobbar med innovation så börjar du oftast med idén. Du har nästan lösningen färdig. Du har glömt att titta på användaren och användarens behov. Det här är en historia som heter The Embrace Warmer. Som en varm kram, ungefär, kan man översätta det. Och Det började så här, att, för ett att lite bakgrundsfakta. En miljon barn dör varje år direkt när de föds. Tre miljoner barn dör inom den första månaden av deras liv. Och Varför gör de det? Jo, det är att de är oftast för tidigt födda. Och De dör alltså av nedkylning. De kan inte hålla värmen. Och de allra flesta av de här barnen eh, föds i utvecklingsländer. Och där har man tittat på det här med att ta fram kuvöser för att förhindra att barnen kyls ner. Eh, det finns väldigt få kuvöser ute på sjukhusen. Eh, så att En grupp studenter, faktiskt i det här fallet, fick i uppgift att ta fram en billig och mer effektiv kuvös som kunde rädda flera av de här barnen. De åkte till Nepal och började där. Och tittade på olika sjukhus, hur det såg ut och det fanns en del kuvöser som stod, men de användes inte. De var också väldigt dyra och svåra att reparera så att de tänkte att det här måste vi ändå göra någonting åt. Men då sa de så här, vi skulle vilja ta oss ut på landsbygden och titta hur, hur det ser ut där. Och när de kommer dit så upptäcker de två väldigt alarmerande saker. Att det är ute på landsbygden det är där är majoriteten av de här för tidigt födda barnen föds. Vilket gör att de inte har någon möjlighet att ta sig in till sjukhusen där kuvöserna finns. Okej, okay, då måste de tänka om. Vad ska vi göra då? Då måste vi titta på att ta fram en portabel kuvös som inte behöver el, till exempel, för det, det finns inte där ute. Så började den processen och de tog fram en bärbar kuvös eh, som var portabel och det var hög säkerhet i den och det var effektivt och så vidare. Den var väldigt billig i förhållandeviset. Men då visade det sig så här att West, eh, de här kvinnorna, eh, asiatiska kvinnor eh, i överlag har en liten misstroende mot västerländska läkare. De tror att västerländska läkare lägger på lite och kryddar lite, tar i lite för mycket. Till exempel om man skriver ut medicin så tror de att eh, det blev lite för stark medicin. Jag tar lite mindre. Om jag, hade, om jag var föreskriven fem tabletter så tar jag två. Det här ställde till det för att på den här eh, lilla kuvösen satt ett reglage med en temperatur. Och att när temperaturen, som är 37 grader, hade uppnåtts då stod det 37 där. Men många av de här kvinnorna misstrodde ju eh, det här. Och trodde, ja, men då, då, då räcker det med 35 eller 36 grader för vi tror att de har tagit i för mycket, det blir för varmt vilket gjorde att de här barnen klarade sig inte. Då. De måste upp till 37 grader. Så vad man gjorde då för att utveckla ännu mer Det var att man gjorde om reglaget så att när temperaturen var rätt, då stod det bara okej. Okay. Men, men det här är så fantastiskt, tycker jag. Hur man måste ut på fältet att observera, prata med och förstå, för det här är ju kulturella skillnader. som sitter. Det är ju ingenting som inte går att göra någonting åt, men man måste verkligen förstå hur användarna tänker. Så att Det är en väldigt fantastisk historia, tycker jag. Sen ska vi gå till en nästa. En annan bra grundsten i det här med användardriven innovation det är ju att man tittar på helhetsperspektivet. Förr i tiden, men även fortfarande, så brukar vi ju utveckla och lösa problem separat. I delar, i våra stuprör. Men i användardriven innovation, då tar man det här helikopterperspektivet. Man tittar på hela systemet. Vad är det som påverkas av vår lösning eller vår utmaning? Vilka är det som berörs? ska se. <laughs> Tack. Och För att illustrera det här Så ska jag berätta en, en annan sann historia som utspelar sig i Danmark, eller utspelade sig i Danmark. Och det, var så här att, det var en badhusanläggning i en liten stad i Danmark där, som hade varit väldigt populär och det hade kommit väldigt mycket besökare. Men helt plötsligt så sjönk bara besökarantalet utan att man förstod varför. Och Kommunledningen då började göra undersökningar och de var på plats för att titta liksom vad, som, vad det berodde på. Och då såg jag att anläggningen var lite så halvsaggig och behövde säkert renoveras. Så de gav i uppdrag till en arkitekt att ta fram ritningar över hur den här renoveringen då skulle se ut. Och så bestämde de att vi ses om två veckor här igen så vill vi se dina fina ritningar. Sagt och gjort och på den tiden var det OH-apparat som gällde. Så att när de satt där på mötet så slängde arkitekten fram någonting på OH-apparaten. Och det han slängde fram det var en busstidtabell. Och de förstod ju ingenting, Kommun, kommundelskontoret. Men då var det så här att den här arkitekten som hade det här mindsetet att tänka användaren hade för det första taget sig ett varv runt kvarteret. Hur såg det ut där? Hur tog sig de här besökarna till badhuset? Hur fungerade det? Och då upptäckte man, eller han upptäckte, att den här busshållplatsen som stod i närheten av badhuset, där hade man dragit om linjen. och Det var andra tider på bussarna vilket gjorde att besökarna inte kunde komma till badhuset när det hade öppet. Så det var därför, det var det som var problemet här. Visst, vi kanske behöver renovera lite och snygga upp, men det var inte det som var huvudproblemet. Återigen, vad är det egentligen som är det, det största problemet som vi har att ta oss an? Jag skulle vilja lyfta ett exempel som handlar om att just våga gå ut och testa tidigt med användarna så att inte lösningen går för långt innan man vet om den funkar eller inte. Och det här är Systembolaget som hade vänt sig till Transformator Design som är en konsultfirma som just håller på med tjänsteverksamhetsutveckling. Och och I det här projektet så hade man varit ute på Systembolaget och pratat med många som handlar på Systembolaget för att försöka förstå hur kan man kan öka kundnöjdheten. Systembolaget har ju som uppdrag att inte sälja mer men däremot så vill man ju ha nöjdare kunder och att de som går till Systembolaget ändå ska vara nöjda med, med servicen. Eh, när man hade pratat med kunder så hade man sett att det var svårt att navigera sig i affären, att det var en av problemen, att man inte riktigt visste vart vinerna fanns och vart visst öl fanns. Så hur man skulle gå runt i affär eller butiken var ett problem. Då tänkte Transformator att, ja men okej, vi tar fram en, en kundkorg och så skulle vi kunna ha navigeringen i kundkorgen, för den korgen tar ju alla. Så det är ju smart, då har de alltid navigeringen med sig. Det som hände när de prototypade det här och testade i butiken var ju att, att kunderna kom fram, tog sin korg, tittade i, så tog man ut lappen och slängde den för man tänkte att det var något skräp som låg på botten. Så här ser man ett exempel på att just att våga testa det här gör ju att man ser att okay, det funkade inte. Den idén vi hade kommer inte kunna gå hela vägen. Och det man kunde göra, när man hade testat det här med dem, så kunde man ju också fånga in dem efteråt och säga och ha en dialog och fråga, okej, okay, det här verkade inte funka, men hur skulle vi kunna göra för att det, du skulle kunna se navigeringen? Så blir det ett utvecklingssteg. Det här är ett annat exempel och det är Karolinska vuxenakuten. Och det är också tillsammans med Transformator Design. Eh, Karolinska vuxenakuten hade ett dilemma, för de märkte att de frågorna som gick till vårdpersonalen var 40 procent av frågorna icke vårdrelaterade frågor. Så man upplevde att väldigt mycket tid gick åt till att svara på frågor som eh, Var ligger parkeringen? Eh, kan jag äta innan det är min tur? Hur lång tid ska jag vänta? Jag undrar, jag har barn i bilen. Ska jag ta in dem eller inte? Hur lång tid ska jag vänta? Så de upplevde att, okej, okay, vi svarar på frågor som egentligen inte berör, berör vården, men som har med någon form av informationsflöde att göra. Så det man gjorde då, det var att man satte sig inne i väntrummet och observerade människorna som kom dit för att se så här, hur försöker de försöker navigera sig. Man tog också med sig en sån här mock-up sån så att man tillsammans med personerna inne i väntrummet kunde fråga hur, var skulle du vilja ha den här typen av information som du känner att du inte har svar på? Så kunde man tillsammans form, formge eh, väntrummet. Och en sak som var väldigt tydligt var ju att man ville ju ha information om hur länge man kunde vänta. Och när man pratade med vårdpersonalen och frågade har ni inte sån här information kan om de gå ut med den på något sätt, så sa vårdpersonalen att jo, vi har det, men den är så himla ospecificerad. Det är en till två timmar, vi kan inte gå ut med den typen av information. Jo, men man kanske blir nöjd ändå att se en till två timmar. Det kanske säger mer än, än att inte få någon information alls. Så en av de testerna man gjorde här var just att ha det här som en prototyp. Att spegla ut väntetider, så en till två timmar på eh, näsa och hals och det som hände då var att de som satt och väntade tyckte att det här var ett stort lyft från att inte få någon information alls här. Så resultatet av det här arbetet var att man gjorde om dels navigeringen, de olika punkterna var man fick information och att man speglade ut väntetiderna. Så frågorna till sjuksköterskorna minskade med två timmar per dag och när man gjorde de här kundnöjdhetsmätningarna så gick det från 33 procent till 66 procent. Mm, där kan man väl också ha insikten det här att radikal förnyelse behöver inte vara jättestora förändringar. Eh, det radikala är kanske att det verkligen skapar ett upplevt värde hos dem vi tillför <hör> Man gör mer för varje investerad krona. Så istället för att satsa en massa pengar på, då, i löner till sjuksköterskor som svarar på frågor om hur länge man ska, ja, det här med om man ska ta och så, så satsar man pengarna på frågor som kanske då är mer vårdrelevanta. Det blir ju jättemycket pengar och, och ett ganska radikalt grepp i slutändan, även om förändringen är liten. Är ni med? Har ni någon sån där snabb fråga? Eller fundering? Annars tänkte jag dra på med ytterligare ett exempel. Vi har försökt dra lite olika exempel utifrån olika aspekter av den här typen av arbete. Och Det jag tänkte dra är ett Västerås exempel. Jag vet inte hur många av er som har talat om e-hemtjänstutvecklingen i Västerås. De är ju kanske Sverige bäst på att utveckla e-lösningar för just äldreomsorgen, äldrevården. Och har ni hört talas om Nattugglan då förresten? Nattugglan är ju kameraövervakning via webben hemma hos äldre som normalt har nattillsyn, ni vet med hemtjänsten som kommer hem och antingen låser upp dörren och går in, eller knackar på eller ringer på eh, och går in efter att man har blivit insläppt. Och då hade man, eh, eller det, det som då man har testat i ett antal kommuner, jag vet inte om det är någon av era kommuner som har testat nattdugglan men det, den typen av utvecklingsprojekt har ju ofta gått in i väggen. Därför att anhöriga kanske reagerar, kanske press och media reagerar och säger "Ja, integritetskränkande” uh, Mats Rundqvist och Maria Gill, som var projektledare för, för e-hemtjänsten i Västerås, de brukar lyfta upp ett Kerstin Dellert-citat där hon säger att ”tror ni inte att äldre har sex, eller? Hur skulle vi kunna ha nattövervakning via webben här? Det är ju fruktansvärt. Men det de gjorde i Västerås, det var att de tog med sig de äldre i hela det här utvecklingsarbetet, precis som vi då förordar att ni gör i det här läget. Och där man då börjar förstå äldre på ett djupare sätt i den här situationen när man ligger och sover och hemtjänsten kommer in och plötsligt står på tröskeln då, blir liksom, då blev det helt naturligt att hitta fram till den här lösningen som då var webbkameraövervakning, webbkameran tänds med en röd lampa så att man ser när den är på, när det är någon i andra änden som ser. Och de äldre själva som då fick testa det här, diskutera det här, känna efter liksom hur den här lösningen skulle kunna vara tyckte ju förstås att det var mycket bättre än att det kommer en människa in i min lägenhet när jag ligger och sover och plötsligt står på tröskeln för att kolla om jag är vaken eller om jag sover. Och då vaknar ju dessutom. Så det där blev en väldigt bra lösning i Västerås, och där man ju också då fick med sig närstående, fick med sig media och så vidare fick positiv publicitet istället därför att man hade de äldre själva som ambassadörer och det de har sagt då i sitt, i, när de berättar om sitt utvecklingsarbete är ju också att ju närmare problemet man är desto mer positiv är man ofta till den här typen av lösningar är man längre ifrån så känns det hemskt och integritetskränkande står man mitt i det, att man har hemtjänsten som kommer in till en varje dag då blir det mycket mer självklart. Så att genom att ta med sig användarna i utvecklingsarbetet Arbetet, så kan man ofta få väldigt positiva spin-off-effekter. Alltså man kan lyckas föra in ett teknikslag i det här fallet då, som, som många andra inte lyckades därför att man hade inte hade de äldre med sig i det här arbetet. Sen har ju Västerås gått vidare, så de har ju också med äldre som tittar där när de får in anbud på upphandlingar till exempel, när det handlar om äldre teknik och så. Då, är de, då har de paneler som är med och tittar på hur de upphandlingsunderlagen ser ut, eller ja, ni vet, underlaget man får in. Nästa steg de har planerat är att de äldre också ska vara med och utforma upphandlingsförfrågningar när man går ut till, till och ska handla upp den här typen av teknik. Så det där tycker jag är jätteläckert just för att vi, visa och illustrera fördelarna med att arbeta på det här viset. Ja, just det. Och då kan man ju då sammanfatta det hela med här, utifrån de här exemplen också, i någon typ av matris. Den här lyfts ofta upp, för att ibland hamnar man ju här att ja, men vi har ju hållit på med processkartläggningar och vi har hållit på liksom med utvecklingsarbete hur länge som helst. Vad är egentligen skillnaden på det vi ska göra nu och det som vi har gjort förr? Och då är det här ett försök, de brukar se lite olika ut de här, eh, den här typen av, av tabeller, men det ena är då traditionellt förnyelse-, och förbättringsarbete på den här sidan och det här då när det är användardriven utveckling på den där sidan. Och då är det ju ofta då, eh, traditionellt sett är vi vana vid att lansera ett projekt där man jobbar ganska linjärt, så här man går från punkt A, B, C, D och så är man färdig. Medan det här då handlar om, som vi har försökt illustrera också med de här modellerna, är ju ofta ett cirkulärt tänk, att där man liksom har kommit fram till någon slutpunkt där man har någon lösning så har man det här lite prototyptänket att ja, men det behöver inte vara forever. Vi, vi kollar nu, vi testar ett år nu och så kör vi det här och så förändrar vi lite grann och så justerar vi lösningen. Så att det är mer ett cirkulärt utvecklingsarbete som liksom egentligen aldrig tar slut, man blir aldrig helt färdig, även om man förstås måste ha slutpunkter också för att få känna sig nöjd och, och så. Vi har ju också väldigt stort fokus på liksom expertfunktionen. Jag är expert, jag vet vad som är bäst för dig som är brukare eller patient eller invånare. Det där är ju... Det är ju bra att vi är experter. Vi kan ju verkligen bidra med den kunskap som vi har ute i våra organisationer. Men i det här sättet att jobba så är det dels att det handlar om det här med multidisciplinaritet, alltså att man har man är inte bara en expert som kan just ett område, utan man försöker ta in andra därför att man, de andra kan ofta bidra med kreativitet, expertkunnande utifrån något helt, ett helt annat perspektiv än det vi kanske jobbar i kring det här utvecklingsområdet. Så att man bjuder in, man är inbjudande och försöker få med många olika kunskapsområden i det här. Vi är vana vid att jag gör det här bättre för dig, alltså att man gör för. I det här nya så gör vi ju tillsammans. Medskapar brukar vi prata om, att man gör tillsammans med den grupp som man vill göra det bättre för. Traditionellt sett är vi kanske vana vid att köra ut en enkät från kommunhuset eller från landstingshuset för att förstå våra användare. Här är det ju mycket mer, som ni säkert har förstått, att vi försöker fokusera mer på observationsstudier, intervjuer, en sån där teknik som vi också har lyft upp, liksom, där man gör mer djupa intervjuer med, ett brett, med breda frågor snarare än smala frågor. Normalt sett, det har vi också varit inne på, så har man ju ofta en idé om en lösning och det är det som är själva ursprunget till att man ska göra ett utvecklingsarbete eller ett projekt. Jag har en idé om en lösning och så tänker man att det där ska in här borta sen. I det här sättet att arbeta så är det ju snarare då att man, okej, okay, man ska försöka vara ett blankt papper nästan och gå in och försöka förstå behoven hos ens användare innan man börjar eh, ta med sig eller utveckla idéer. Innovation i silos det känner vi alla igen. Man är van vid att utveckla i sin egen organisation, på sin egen enhet, på sin egen avdelning, sin egen förvaltning. I det här arbetet, när man bara förstår behoven hos en komplex invånare eller patient eller brukare, klient, då blir det ju ofta så att Oj då, det var inte bara vi här på den här enheten som, som liksom skapade värdet, som var viktiga för att det ska bli någon sorts helhet helhetlig välfärd för den här personen, utan det är ett helt system av olika tjänster, eh, olika avdelningar, olika huvudmän kanske till och med. Så ofta hamnar man i att vi måste förändra eller vi måste liksom försöka få till stånd ett bättre system som helhet. Och sen är det det här också att vi är ju inte särskilt bekväma med att ta en risk att någonting blir fel, liksom. Vi vill gärna att det ska bli rätt från början. Vi vill vara ganska säkra på att det blir rätt från början. I det här sättet att jobba så står det här omfamnar misstag och det är just att vi lär oss av våra misstag, men vi lär oss tidigt. Istället för att göra någonting som sen efter två år när allting är färdigt och fixat förstå att hoppsan, det här och det här och det här hade kunnat bli bättre. Så försöker man då testa sig fram och faktiskt vara glad för. Yes! <laughs> vi gjorde ett misstag. Det är jättebra. Då lär vi oss något och så gör vi om och så gör vi inte det där misstaget senare i processen. Så det där är ett sätt att försöka liksom visa på skillnaden på hur vi brukar jobba och hur vi eh, ska jobba i det här projektet.